Reka en underbar, Afrika-dis. Reka en underbar, Afrika-dis. Reka en underbar, Afrika-dis. Hej och välkomna till Happy Ladies, en pubcast där vi pubbar runt i det vi kallar Sveavike. Det är väl oftast det vi gör. Världen, säg världen då. Jag heter Peder Kriksson. Patrik Eng. Ja, och idag har vi med oss en kompis. Det har vi en kompis, Ile. En kompisgäst. En kompisgäst. Välkommen och, tillbaka till pubben. Han har ju en vapenskjöld. Ja, välkommen tillbaka till pubben. Adern. Ja. Lord. Hertig Viktor Elsnitz. Välkommen. Assalam alaikum. Ja. Mina små grishatande tokstollar. Mm. Ja. Salami bacon. Så säger man ibland alltså. Ja, det gör man verkligen, ja. Hur mår ni, jävla? Alltså, det är otroligt, va? Vilken jävla vecka man har haft. Ja. Redan. Ja, det är måndag. Vi kan säga det här. Ja, just det. Det är ju måndag. Vilken jävla vecka vi har haft. Vi brukar spela in på söndagar, det är därför jag är. Ja. Varje gång vi ses så vet att veckan är slut nu. Har ni sett? Jag blev ganska ungdomlig. Jag ser det. Kaps bak och fram. Finnar på näsan. Finnar på näsan. Ja. Hade jag förra avsnittet. Ja. Ja, det hördes fan på ljudet. Ja, det smittade. Det var någonting där som inte lät rätt. Ja, det stod finne i munnen. Ja. Näsan har växt över mun så. Nej, jag har finne i munnen. Ja, sen kom man då och sen gick han därifrån. Ja. Ja, ja. Mycket mun. Nej, men jag är ju ganska ungdomlig. Jag hänger på TikTok och så. Ja. Ja. Jag vet inte om ni minns, men första gången vi spelade in med dig, Viktor, på Västertorps hjärta så pratade vi om Lars Gåhre. Ja, fan, vad var den tokstollen? Det här minns jag. Ja, nej, men det var det. Alltså, jag satt på TikTok och så såg jag att jag fått ett sånt PM från Lars Gåhre. Och jag bara, vad fan, Lars Gåhre, det känner jag igen. Är det DM eller PM? DM, PM. Ah, slide into PM låter inte roligt. It took a PM in my BM. Mm? Eller tvärtom. BM är ju bowel movement. Penis movement. Ja, det är det ju. Ja. Det är PM by BM. Det är Anders Borg på fylla. Så ja. Ja, det är det ju en gång. Nej, men Lars Gåhre hade skickat en smiley till mig på TikTok. Bara? Han hade svarat på någon händelse jag hade lagt upp där. Kom inte ihåg vad det var. Men då, jag kände igen namnet. Och då var jag tvungen att gräva långt bak i hjärnan. Ja. Hur fan drog du ut det där och röven? Lars, för det är länge sedan vi var på. Men det är det mest välkända avsnittet av Pretty Ladies. Ja, det är det ju också. Pretty Ladies. Pretty Ladies. Nu har vi bytt namn på podden också. Ja, men vad vi är så... Happy Ladies. Ja, men Pretty Ladies menar jag. Ja, men kommer inte. Ni ihåg... jag är så glad just nu. Flashback-tråden om Lars Gåhre kanonknall mitt på Vasagatan. Ja. Minne. Ja. Nej, men det är så här... Okej, erkänner genast. Riktigt B-skvaller om en C-kändis. Står på Flashback. Vid 22-tiden idag får en kanonknall Lars Gåhre omkring mitt på Vasagatan bland tutande bilar och i en svärm av skällsord från förbipasserande gående och bilister. Vet ni vem jag är? Skrek han flera gånger ut i tomma intet. Ja, nej, men alltså det är Robinson till dagar av van. Robinson-deltagare och jag tror man med Club Goa också. Ja. Som vi pratar om här om veckan. Vi pratar kanske mest känd från Happy Ladies. Ja, exakt. Jag tror också det, om jag ska vara ärlig. Nej, men det jag gillar med den här Flashback-tråden då, det är att folk liksom rapporterar om Lars Gåhre när de har sett han full. Ja. Det började ju då här 2007. Är den fortfarande intakt, med säger du? Sen kommer det 2011. Oj! Då måste jag kolla, för det är en Robinson-deltagare jag har sett 5 gånger på 2 veckor typ. Oj! Undrar om det är han. Ja, men det här är 2011 då, skriver Isnatt. Jag såg honom sittandes bland publiken på Allsången i somras. Något av de första avsnitten. är det en spotting då? Ja, det är en spotting. Ja, att tv-kameran bara gled förbi han. Han kan ju ha varit full, det vet man inte. Nej. Nej, men sen 2011 också då. Enda skvaller jag vet är flera år gammalt, men för några år sedan bodde han i närheten av Västertorp, sydväst om Stockholm City. Så ja, mm. Ja. Och därför tog upp det i den. Exakt.
Vi såg honom ofta dyngrakare än mig själv på den lokala krogen Västertorps hjärta. Oh, fan vilken skön måttstock att ha. Han är fullare än mig. Jävla törligt. Såg honom även ibland dyngrak vacklande på Västertorpsvägen mitt på dagen. Men nu har jag inte sett honom på flera år. Så antingen har han flyttat eller slutat kröka. Han har flyttat. Han har absolut flyttat. Ja, vi har flyttat det. Det kan vi nästan ta gift på. Ja, men sen kommer det 2023 här, en uppdatering i tråden också. Ja, shoot. Uppdatering kring Gåre. På Sturehof av alla place. Själv som mest salongsberusad. Var där för att äta gott med en dejt. Gåre utkastad. Ett lallande vrak. Tragiskt. Men kul också. Han var ju Sveriges kändaste dödgrävare, va? Ja, alltså, han jobbar på typ så här begravningsbyrå. Ja, jag vill påstå att en känd dödgrävare är en dålig dödgrävare. Det är ganska ninjor. Ja, de ska vara liksom inkognito. Ja ja, för de ska bara så dyka upp bakom en så här, som Mr. Burns. Yes. Men om man får jobb som dödgrävare, då är man ju alltså, då gör man det för staten mer eller mindre. Staten, kyrkan. Ja, jag tror att alla får begravas. Jo, såklart. Jag tänker helt fel. Jag tänker på en gravplundrare. Ja. Nej, jag tänker på nekrofiler. Ja, de är hemliga. De är jättehemliga. De ska vara hemliga. Ja, det är väl så här dumt att ha CV. Hej, hej. Den bästa gravplundraren är en som man aldrig har om. Så du trodde att Lars Gåre var känd... Alltså, Sveriges bästa gravplundrare. Kändaste gravplundrare. Vad har du gjort efter Robinson? Jägrar man lite guld här. Ner eller upp? Ja. Indiana Jones satt mig i Keops pyramid. Och knullat alla mumier. Också. Så mycket papper att torka av sig på. Ja. Det är perfekt. Ja. Jag har en hobby att göra maracas med kolaburkar och tänder. Så här. Ja, precis. Som att bara jättekonstiga grejer. Säljer till turister. Ja, lite så. Du kan aldrig gissa vad det är. Jag och mamma pratade om det i somras. Med att den här nya EU-lagen med att man måste ha att korkarna måste sitta fast på plastflaskorna. Mm. Det är förödande för de som går runt på stranden och säljer såna halsband gjorda av korkar i så Mauritanien. Alltså, Mallorca och sånt. Korkhalsband. Alltså EU tänker fan inte på deras liksom levebröd. Är det deras flytvästar? Ja, eller bara så. De kommer ju alltid så. De är ju spanjorer oftast. Ja. Eller, de är i Spanien. Ja, precis. Jag vet inte vad de är. De är väldigt bruna för att vara spanjorer. Ja, men i solen där, när jag gör sin grej. Ja, just det, de är på stranden ofta. Då ser de ju så. Ja, det är där man säljer grejer, va? Kika. Och man ska kolla. Nej, de säger bara tjej, okej. Okay. Kika! Och så är det bara så massa klöppta färger. Och så, är det en Sprite-kork, en Cola-kork, en Fanta-kork. Och så är det bara så, vad fint. Får jag den här? För den är inte värd någonting. De är så, nej, den här kostar 15 euro. Och då är man ju så, men är du dum i huvudet, den lilla dummis? Ja, men det är som man säger, ska du ha 15 euros för den här alltså? Ja, men då kan ju fan hitta på allt de här. Visste ni att det är olagligt att stjäla sten från Turkiet? Ja, det är det. Det är fett. Från Skåne också. Mm. Hamnar du i fängelse då eller? Nej, men de säger så. Min morfars... Försök inte gräva bort oss! min morfars syster sa så hela tiden. Som lite. Man får inte plocka stenar från Skåne. Nej. För de har jävligt fina stenar på sina stränder. Alltså. Ja. Och vem säger det? Jo, det är hans sten. Så är det skojigt skämt, så är det buskis. Jag har inte sten, plocka inte mig. Tråkigt. Han ligger på stig. Mm. Men det är... Dens... Ligger naken. Plocka fler gånger. Ja. Det är Sten, Stig och Björn som har en orgie. Leif. Och Leif. Björk efternamn. Men hon har så jävla bra... Leif. Jag heter Leif. Det står det på... Det står i Thug Leif. Thug Leif? Nej, ja. Fan bra. Det är knog-tatueringen här. Ja, precis. Det är mina finger-tatueringar här. Om man bortser från ringarna, om man inte räknar med dem, står det ju bara... Ja, nu står det... Thank God Life. Kolla, nu står det Hug Leif. Hug Leif. Ja, vad fint. Snälla Leif. Krama mig. Apropå det då, jag har faktiskt kollat upp lite recensioner på det här stället. Var är vi någonstans? Vi är ju på Big Ben. The Comedy Central of Stockholm. Ja, Mecca var ju att ta in. Sveriges Comedy Cellar.
Men det är ju sant, för alla kändisar som kommer till Sverige, liksom, de bara take me to a comedy club, säger de. Ja, så kommer alltså, de är från nere. Texas allihopa. Ja, men, Sam Talent och vad det är nere. TJ Miller's and the... Just det, han var här va? Ja. Så Amy Poehlers bror, han är bott i Sverige ganska länge. Greg Poehler, ja, han har bott här ganska länge, men han körde här mycket förut. Svin. Nostalgi han, för mig var här, kan påstå. Han är ju inte så känd. Nej, han är ju känd som Amy Poehlers bror. Ja, om man börjar med att säga så är det ju det. Ja. Det är inte som att jag är Henrik Engs bror. Nu sen han har varit med på podden. Ja. Om jag har förstått rätt i svensk humorscen. Så är Greg Poehler mer bara så att alla störs på honom. Han är lite skrattad åt. För att han bara, yeah, my sister Amy, you know Amy? Och alla är så, ja. Ja. Men vi bryr oss inte om dig. Det är det. Alltså, yeah, you know Amy, she did Parks and Recreation. Amazing show. I mean, have you seen Parks and Recreation? Var du med? No. No. I was in Sweden. Have you seen Welcome to Sweden? Me and jag såg Barnabas. Det faktiskt. Var med det är programmet. Det är ett skämt i den serien som jag kommer ihåg än idag. Som är otroligt. Vilket är det? Ja, det är han åker tillbaka till New York någon sväng i den serien. Och så går han fram till baren och ska köpa en shot eller en whisky eller någonting. Så får han den här shotten då. Is it a 4 or a 6? Säger han. 1. Älskar det. Ja. Är det en svensk grej? Ja, jag tror det. Utomlands så finns det inte 4 och 6 och sådär. De, man just får bara för shot. För de har ingen gräns på hur mycket man får dricka. Nej, det är från bar till bar. Det är hur stora shotar de har. Det är inte pappa staten över axeln. Nej. Så står det. Det där är 4. Fan så. Jävlar. Grejen är att de fyller ju glaset bara. Ja. Det ska ju vara fullt. Och då är det ju bara ett glas. Ja, men det beror på hur stora glasen är va? Ja, precis. Mm. Jag tänker jag måste säga det här i något format så att det finns en tidsstämpel på att vad jag som kom på det. Jag kom på en ny drink i somras. Ja. Och det är en omvänd galopp. Ja, vi har redan dokumenterat det i podden. Fan! Så det var jag som kom på. Ja, du fick cred. Ja, du gav dig cred. Då behöver du ta upp till mig. Nej. Nej. Funkar det? Vi hade testat för det här. Dessi nämnde det. Ja. Och då sa jag, men det var väl Elsnitz som... Jag skrev en hel bok om den drinken, ja. Och det funkar bra. Jo, men du... Är det där boken handlar om? Ja. Det är omvänd galopp. Du sitter och dricker omvänd galopp hela dagarna och därför blir det inte så mycket bok. Nej, den handlar om en kille som heter Hemming Erling. Ah, ja. Som läser Hemming en... Väg. Hemming Erling. Nej, han läser en... Han läser en biografi om Ernest Hemingway. Ah. Och så märker han att han är i inkarnationen av honom. Så han gör allting för att inte skjuta sig själv i huvudet. Ja, just det. Ja, och det är smart ju. Utanför det så dricker han bara om en galopp. Ja. Mer eller mindre. Det är så hela liksom, det som borde vara huvudstoryline ligger bara i bakgrunden. Ja, men och det är lite som Final Destination, tänker jag då. Att det är mycket gevär och pistoler runt om hela tiden. Ja, men det är lite så att han råkar springa med tjurar och så nej. Men nu har jag trademarkat en egen bok här. Ja. Det ska handla om en karaktär som läser en bok. Och sen ska det bara handla om hur han läser. Och sen läste han så här, klippa in boken. Den andra boken han läser. Så hela boken läser. Och sen kommer man in på nästa kapitel. Så nästa kapitel bara klistrar in. Ja. Det är så att det är en bok i boken. Det blir ju hur smart som helst. Så de får två böcker i pris av ett. Jag tror det också. Så jag ringer Läckberg med en gång. Är det en sån här bok man vänder upp och ner så är det en till bok Nej, det sitter en kille barn, så han sitter på en bar i början och så har han köpt Camilla Läckberg, så han klistrar in hennes bok. Så börjar han läsa och så tar in hennes bok och han läser. Ja, just det. Det är skitsmart, för att börja skriva typ två sidor. Jag vill på... Fanfiction. Ja, men det blir två sidor, sen tar hennes bok bara in med den. Och sen var klar med boken, gick han hem. Jag vill också verkligen påstå att... det skulle vara svårare att skriva den boken än det är för Camilla Läckberg att skriva hennes jävla skit. Ja, jo. Boom! Där fick kvinnor en släng av sleven. Ja, allihopa. Ja, alla tjejer. Eller framförallt Camilla Läckberg. Åh, jag stör på henne. Hon har tatuerat in snill och smak.
På pattarna? Nej, bara på kroppen. Men du pekade på det. Ja, det gjorde bara, det är någon, jag tror hon har på ryggen, typ inte svanken igen. Snille och bak. I något av hennes väck. Tänk på att det där är min framtida fru vi pratar om. Patrik är kär i Camilla Läckberg. Men jag tycker det är så jävla fräckt att skriva deckare. Och sen tatuera in Svenska Akademins motto på kroppen. Jo. Och bara så, det här är deckarkompatibelt. Det är dåliga deckare också. Alltså jag lyssnade på en av hennes böcker en gång och det var fan med det sämsta jag har hört. Jag tror att om jag fick en månad. Ja, du har fått en månad. En månad ute i det fria. Nej, men så, ge mig en stuga, ge mig en månad. Ge mig... Inga vapen. Ge mig bara gratis så att jag inte spenderar pengar på den här månaden. Om jag får allt det betalt och jag är ensam i den sugen, då tror jag att kunna skriva en Camilla Läckberg-deckare som är bättre än hennes. Inte bara Valle-böckerna bättre än Läckbergs böcker. Jo. Det är ändå svårt att hitta. Alltså, jag du kan göra en Valle-bok på en månad. Jag tycker du gör så här, bara att du dumpar din tjej, börjar med MMA. Kommer aldrig hända, matta de två. Och så, sen är du yngre än, vad heter han, Simon? Ja. Vem är Simon? Jaha, den är Simon. Ja. Han med gigantisk schlong. Har en gigantisk? Men det var inte någon sån bild från typ så 2017 när de fotade, i underkläder. Ja, det vet jag inte. Man såg ens paket. Och det jag har sett bara... Kaukas. Kaukasus? Det var så att alla var så, okej, jag fattar varför han är med Läckberg. Eller när jag fattar varför Läckberg är med. Jag fattar varför han valde Läckberg, för hon är så jävla stor fitta. Är då Martin Melin börjar ha pistol igen? Bara så här. Ja, men jag har pistol i alla fall. Så här. Ja. Hon skiljer sig från mig, men jag har en revolver. Så här. Martin Melin har verkligen så här Down-syndrom-penis. Han har Gigi Allen-kuk. Ja. Smal referens. Liten referens, skulle jag säga. Ja, precis. Ja. Liten men naggande god. Ja, den är nog tick-tack-referens. Ja. Okej, okay, men ska vi dra igång recensionerna här då? Big Ben. Jag hade ju ett spår där. Vi pratade om något böget någonstans där, tror jag, va? Jag vet inte. Ta tillbaka det. Nej, jag har ingen aning vart vi var, men... Maral. Det här är inget namn. Maral, vad var det här? Maral. Chaffee? Jaha, okej. Det är ett namn. Ursäkt. Det är något patrask, va? Okej. Okay. En stjärna. Fan vad du skjuter från höften idag. Queers, stay away. Gå inte hit om du är gay eller står upp för homofobi. Står upp mot homofobi. Ja, fan, det tyckte jag var bra annars. Ja, men då är han. Han bara så här. Står upp. Är du gay, kom inte hit. Eller står upp för. Ja, om du är gay eller står upp mot homofobi. Ja, mot. Ja, det. Är det för eller mot flaska? Han är, de är mot homofobi. Är det bra? Men är det så här typ vi take a stand? Det är så här, modigare att vara mot homos i så fall. Så här, jag är mot homofobi för att vara offa modigt. Det är en stark åsikt. Min vän blev utsatt för ett homofobt påhopp av ett grabbgäng och vakterna skyddade dem istället för att slänga ut dem. Att inte skydda sina gäster mot hatbrott vittnar om att vakterna och ägarna själva bär på unkna värderingar, en skamfläck på Söder. Så ja. Börja starkt. Ja. Fan, ta och bara nita in dem. Ja. Gnugga in lite homofobi. Det är en bra bar. Curbstompar de där ögonen. Mycket bombajacka och ryggdunk här alltså. Så här, det här kan ju vara den baren jag har spenderat mest timmar på i Stockholm. Ja. När jag började med stand-up. Mm. Så den har ju en plats i mitt hjärta som inte så många bara har. Nej. Men samtidigt, damn. Jag tror faktiskt att det var här första gången du och jag träffades också. Mycket möjligt att det var. Exakt vid det här bordet. Ja, för det är där vi sitter nu brukar vara där komikerna sitter. Ja. Och jag är ju ingen komiker, men jag brukar näsla mig in ändå. Ja, jag vet. Alltså. Eller också homofober. Ja, det är vi. Så. High fives. Ja, <precis. laughs> Vakten är på vår sida. Ja, precis. Vi har tatuerat hakors. Jag har sett så många, mycket personal komma och gå under åren. Från typ 2018 till 2022. Typ perioden hängde väldigt mycket. Och av dem kan jag säga
många av valen kommer få. Det hade inte chockat mig alls. I retroperspektiv, ja, det var nog så. Alltså, det är ju, kolla i backspegeln. Ja. Vad säger du, homofob? Man hade ju fuck pride tatuerat din barn. Precis, ah, just ja. Det. Ja, det var V innan jag var hit pride. Ja, ja, konstigt. Anna Rodriguez var det här också. Anna Rodriguez. Anna Rodriguez. En stjärna. En servitör skojade om hur tjejer har liten hjärna och därför jag inte förstod hur han tänkte organisera borden. Nej, men de har ju små hjärnor, det har man ju. Ja. Det är inte hon förstår. Och så svarar ju på ett själv. Hur sätter du borden nu? Ja, jättekonstigt. Jag förstår inte, för jag har så stor hjärna. Det är ingen som sa så. Men du vet, kvinnors hjärnor är ju mindre, fast de har fler såna här vikar. De du menar väck. Ja. Järnväck. Ja, precis. Du ser tjock ut i den här. Ja, i den här kepsen. Nu är jag jättemycket väck där inne. Men den är som ett, alltså, kvinnans hjärna är mer som ett russin, va? Att den är mer rynklig. Så att det finns ju mer yta. Det är precis som typ så The Lake of the Ozarks, som bara har jättemycket kust för att den är så himla spretig så här. Ja, just det. Som lite, ja, jag ska också hur du visar. Ja. Hör ni hur han vibrerar? Lägger ut i podden eller på Facebook. Så här. Mm. Bra. Nej, men som en liten kotte, att det bara spretar. Ja, jag förstår. Fast en mans hjärna är större, fast den är mer slät. Smooth brain. Det är därför det är lättare för oss våra tankar att komma mer så här konsekvent och smarta, så för det är raka vägen. De bara studsar fram och tillbaka. Ja, precis. Som en jävla flippekula, tjejernas. Ja. Jag sa att du var tjock. Nej, jag sa att du kan inte ha den där tröjan bara. Det är därför de stöter på 18 andra saker de ska göra. Ja, precis. Ja. Och det stämmer ju, för att som sagt biologin är ju för det vi säger. Ja. Ja. Det här är inte en sexism. Det här om är vi bara säger så här, ja, det är ju forskning. Vi går ut och dricker öl nu. Och då är det såhär, ja, om en tjej ska, då blir det problem. Då ska det vara vin eller cider. Det kan ju bli vad som helst. Ja, men jag vet att vi ska gå ut och dricka cider. Man sitter här med en cider. Ja. Hur fan organiserar de borden här inne egentligen? Mm. När jag sa att det var respektlöst sa han en gång till att jag bara inte förstod. Hela min sällskap tystades. Efter en stund kom servitören igen för att ursäkta sitt beteende mot mitt sällskap utan titta eller säga ett ord till mig. Helt oacceptabelt. Han skulle ursäkta sitt beteende, men han sa ingenting. Nej, han tittade inte på dem. Han såg och pratade med bordet bredvid. Snitsel. Ja, det var här det. Så här. Ja. Det var en dålig ursäkt. Men de, jag kan verkligen tro att de på sätt och vis var jättejobbiga också. Ja, det låter nej, det tror du. Ja, men de började såhär möblera ombord. Ja. Som man aldrig får göra på en enda bar om man inte frågar först. Exakt. För det är grundregeln på bar. Ja. Får vi sitta sex här? Nej. Okej, okay. Men för vi är den blir åtta. Men om vi hämtar egna bord. Ja, om vi tar med stolar. Vi har med oss brassestolar. Vi var ju tantor innan. Ja, precis. Vi tog med ett picknickbord här bortifrån. Sådär. Stort i trä. Vi behöver ingen meny, jag har McDonalds med. Jag tog min egen öl. Ja, går det bra? Ja, precis. Det är kul att vakten ser på det och ändå svarar jag bara så. Ni har små hjärnor. Ja. Jag håller upp en ärta och bara dum, dum, dum. Ja. Men vad väck ni har. Väck. Ja, jävla socker också. Väck hjärnan. Ni är helt väck. Helt väck i hjärnan. JN var där också. En stjärna. Fett dålig service. Vi hade bokat bord till stand-up komedi, men fick istället bord i restaurangen. Det är konstigt. Det är dumt. Mm. Kan man boka bord där nere? Ja. Ja, men det är oftast bara att gå ner. För så ofta är det inte fullt. Ja, men det börjar bli mer och mer nu. Nej. När man säger boka bord, finns stand-upen. Mm. Servitören lovade att ringa oss när det fanns ett bord ledigt. Han verkade full. Efter 20 minuter kom han och hotade oss då vi inte hade beställt tillräckligt. Vi ville stanna längre och vänta in bordet som vi egentligen hade bokat, men då drog hem på grund av dåligt kundbemötande. Så besviken. Så ja. Ja. En bra bar tycker jag inte ska vara bra. Nej. Det ska finnas en tvetydlighet. Att så här, ja, ibland får man jättebra bemötande. Ja. Eller så var det som när jag bokade bord för 20 pers på Zombie Bar. Ett nya favoritställe på Folkungagatan.
som är den näst bästa baren i zombie-tema på Folkungagatan efter Voodoo Room. Finns Voodoo... Nej, det är Vampire Lounge jag tänkte på som var... Den är nere, ja, vi... Den är borta. Ja. Ja, den är... Nej, men det är i alla fall otroligt, för då bokade jag bok till 20 pers. Och sen kom jag dit och var så, hej Victor, jag bokade bok till 20. Han kollade på mig och bara som jag var helt hela dum i huvudet och var bara så... Nej, det har du inte. Jag säger, du är under 20 kompisar. Nej, det var så. Nej, du har inte bokat bord. Och jag säger, jag har sms-konversationer med ägaren. Jag vet att jag bokar, jag kan visa det. Men sen bara kolla runt. För det bästa med sån bar, den är alltid tom. Mm. Ja. Så jag bara, okej, okay, men vi kan sätta oss här. Han bara så, ja, absolut. Och jag säger, men varför gjorde du en grej av det då? Låt oss bara sitta där. Om du vet att det är helt tomt. Är det gallihumor? Han bara... Nej, det är inte 20 per samtidigt som vi var här. Nej, men du är dum i huvudet. Det är väldigt mindre det. För jag har varit här på lördagen så är vi 11. Löningslördag klockan 11:30. Tomt. Och det här var Voodoo. Nej, ja, zombie. Zombie. Ja, men Voodoo Room, men folk blir rädda för zombies. Ja, men sen är det också högt upp på gatan. Men vi är högre upp. Ja, jag vet, det är vi. Men vi spelar inte så här. Det är lite onödigt ont att gå så här långt. Ja, rent höjdmässigt så är det inte så stor skillnad. Nej, men jag tänker samma att... Samma världsträck, ja. Samma tidszon. Jag tänker att de som går, de orkar väl Kelly, sen så orkar de till centern. Och sen så, fan vad jobbigt det är att gå, vi tar haket. Ja. Nej, så om de inte är så rockiga, så gillar Ralf i mustasch och går till Brön Olsson. Stefan var där också, ja. En stjärna. Kollade på nätet och anslag utanför puben. Gratis inträde på stand-up comedy-afton. Detta var fel då vi trots lämnade våra jackor i bilen ändå var tvungna att betala garderobsavgift. Vi hade alltså inte något att hänga in. Var ändå tvungen att betala 60 kronor för att få komma in. Talade med två olika ur personalen, men de var aggressiva och ovänliga. Och fast vi är återkommande gäster så var det nu plötsligt avgift på stand-up comedy. Gick därifrån för de hade förstört stämningen och matlusten. De förlorade pengar på all mat och dryck de hade kunnat sålt för de försökte lura till sig en påhittad inträdesavgift. Säg till nästa gång det kostar inträde istället för att kalla det för garderobsavgift. Så ja. Det här är väl största klam med Big Ben. Efter pandemin. Ja. Så börjar vi ta betalt. Men i garderob. Garderob, men också inträde. Ja. 60 spänn inträde plus garderob på hösten med 40 spänn. Ja. Men all reklam säger fortfarande gratis inträde. För men man måste betala garderobsavgift även om man inte har någonting att hänga in. Ja, oftast. Alltså, så här, om du går hit med en jacka, det behöver inte vara en vinterjacka. Mm. Det kan vara kanske helt en sån. Alltså, den här kavaj. Jag har på min kavaj nu. Den här hade jag nog gått med att lämna in. Jag tror det var förra gången vi var här. Då hade jag en skinnjacka på mig. Och jag vet att det är kallt där nere i källaren. Ja. Och då, ja, jag måste betala garderob. Och jag sa det, jag kan betala garderob, men jag tänker inte lämna in jackan. Nej. Ja. De är värdefulla. Okej, okay, det går bra. De är så tokiga. Ja, nej, men jag älskar det så mycket. Jag var tvungen att betala garderob, men jag behöll jackan på. Ja. Men det är alltså, typen, min lilla ögonsten. Att varje gång man ser dem på ser reklam på gatan, är det min på Thomas Bondrud när han står så och knytnävar Big Ben. Ja, och står så, alltid gratis inträde. Och så kommer man hit och ser dem så, sug mig kul, kostar 100 spänn. Ja, och det är 100 spänn, det är inte mycket pengar. Nej. Men det har gått så här långt upp på gatan, ska du gå tillbaka eller? Nörd, så gör man ju inte det. Då går vi är här för stand-up, ja, det går in då. Ja, 100 spänn, det är 2 år. Ray Ray har varit här också. Ray Ray. Ray Ray Roberts. Min favorit. En stjärna. Nej. Har gått hit flera gånger i hopp om att få höra lite nya eller annorlunda ståuppkomiker. Visa sig gång på gång att detta betyder säg så kontroversiella saker som möjligt och kalla det comedy. Så ja. Jag beskrev de typ av skämt som tillåts på denna pub på Google Maps och blockerade mig från att ladda upp recensionen på grund av
anses gå emot deras guidelines att ens nämna orden på grund av legitimiteten av dessa ämnen. Mycket konstigt att ägarna av puben vill associeras med dessa obehagliga människor. Vad har du att säga till ditt försvar, Elsnitz, när du har stått här nere och dragit liksom kuken i små barn och sådär? Nej, det har jag gjort. Det är inte så mitt skämt går. Nej, nej. Men jag minns att det var ju ett försök typ 2019 på de cancelade. Eller det var 2021. Ja. Men det var precis efter George Floyd. Så det var ju... Det var en fascinerande tid. Alltså, efter George Floyd får man nästan inte ens strypa svarta. Nej, men liksom. Nej, det är fan en grund. Men då, Jonathan Rollins var ju en komiker. Han var i MC då på Big Ben under den tiden. Och han hade, alltså TV4 hade varit så, vi måste ha en svart amerikan som kan prata om det här. Ja, men han är ju alltid med i de grejerna, alltså när det ska vara en svart amerikan. Eller Flint Stories också. Ja, kanske, alltid har inte märkt att han är, men just det fallet var med. Ja. Och då var han så, alltså var jävligt bra så intervjuerna var så, det här är ett problem på riktigt, bla, prata om det. Men då var det folk som hade sett honom där. Och inte sett honom som Jonathan Rollins komiker utan Jonathan Rollins aktivisten just det. Som hade kommit till Big Ben den torsdagen han körde. Var på två komiker, både Erik Engel och Erik Burger, kanske var med i podden. Burger, jag känner han, men jag har inte varit med. Så. Nej, och bara går upp och Erik Engel börjar liksom så här spä på. Så att de här tre tjejerna som satt där blev helt så chockade. Och Erik Börje bara kom in och de är där ledsna och ser det och bara liksom trycker ner dem till att de bara lämnar och alla bara applåderar och säger fuck you typ. Och så här, det var typ det de sa var riktigt så här, hej, det här är rasistiskt, vilket det såklart var, men det var ett skämt. Så det är fine, som det alltid är. Och så, sen så blir de ut någonting från att någon av dem hade så 3 miljarder följare. Så att alla bara attackerade klubben. Så det finns en period på recensionerna när det är bara typ så här 3000 i rad som så här en stjärna eller så på den här artister. Ja, de är borttagna. Ja, jag tror det också. Ja. Men den tiden var fascinerande. Ja, roligt. Ja. Jan-Åke var det här också, en stjärna. Helt ärligt, rejält taskig mat. Gå inte hit och ät, gå hit och bli full istället. Möjligen bli full först och sen ät om du inte minns smaken. Så du inte minns smaken. Fish and chips som inte är värt att kallas namnet fryst fiskbit som smakar skit. Ingen klassisk engelsk vinäger trots att man frågar om det för att i alla fall göra maten ätbar. Guinness som smakade vattnigt. Men alltså är inte den vattnig? Guinness är väl vattnigt? Ja, det smakar, den smakar inte mycket. Den är 4%. Det är svårt för en Guinness att bli vattnig eftersom man beställer den som den är. Ja, det är ju från fatet. Ja. Det är roligt. Ja, fortsätt. Ja. Där man till slut måste prata med bartender för att få en ny öl. Friterade kycklingbitar som bättre gjort sig lämpad som hundmat. Dock en hamburgare som får en 3 på en skala 1-7. Bli full här. Ät någon annanstans. Även om du är hungrig och vill ha lite klassisk engelsk pubmat. För detta ställe är inte värt namnet pub. Stick till Southside eller pool hem istället. En gubbe. En bra gubbe. Men vad är Lars Åke tänkte jag på? Babsan, eller Babbe, vad heter hon? Babs... Babben Larsson. Ja, Lars Åke Willensson som gör den karaktären. Ja. Rosa hår, drag. Jaha, Ladies After Dark. Babsan. Jag vet inte vad han heter. Babsan. Christer Lindberg. Nej, men det här Lars Åke Willensson, han var ju så här ensam. Men jag såg han åkte på stryk nyligen. Han blev rånad. Jag tänkte så här, det var ju lite roligt. Jag tänkte, var det han eller var jag Jan-Åke? Nej, men han hade beställt en Uber eller någonting. Och klev in i fel bil. Och så kom den en bil och så klev han in och så åkte han på stryk. Ja. Jag var så här, vad hade du väntat dig? Ja. Men de körde in i någons bil bara. Jag tycker det är kul när de får stryk på tåg för snabbt. Ja. Utan att den såg att trigga upp någonting. Och det var efter det att han hade... Jag tar på notan. Jag tar på notan. Och det var separat. Nej, samma nota. Samma nota. Fan, nu fuckar du oss helt. Ja. Nu vinner jag. Ja, men vi brukar ta varannan och hålla på. Ja. Men okej, okay. Borde tagit fler med ord. Ja. Dina har vi det här också. En stjärna. Ja.
Absolut den sämsta servicen, en arg man, någon slags chef, två otrevliga pojkar som står vid garderoben, inte stand-upen. Maten är piss, dyr. Den trevligaste var den runda servitören. Det är Mario. Mario. Tjockisen var bra. Så jävla gö. Det är ju Seki. Som är, han är ju asskön. Hela hans grej och allt var en sur jävel. Ja. Så jag var rädd för honom de tre första åren. Mario är skön och han är tjock. Han är tjock. Det måste vara han. Petter var där också, en stjärna. Riktigt dåligt skött av deras stand-up. Bokat biljetter genom deras hemsida, men det var ogiltigt när vi väl var på plats. Ingen ursäkt eller kompensation. Kommer aldrig rekommendera Big Ben till någon. Kan man köpa biljetter på hemsidan? Det är gratis. Ja. Det är bra. Men det här skrev han igår. Oj. Va? Jag gör mig fan, hemsidan har varit nere i 7 år. Ja, men jag inte funkat någonsin. De hade en hemsida för att få boka in sig förut. Och det var ju så verkligen så. Ja, ge din telefon virus. För en chans att få köra det här. Ja, men var det inte att Big Ben hade blivit hackad av massa porrbottar på Facebook också? Så det bara dök upp massa porr på Big Bens Facebook. Jo, men det var något sånt förr, ja. Det var någon som hackade in sig det, men ja, de är ju tokiga. Det är roligt. Min favoritsak med Big Ben Comedy är ju Thomas Bondrud, ägaren, och hans inlägg han lägger ut. Ja. Där han bara skamlöst snor saker som alla andra lagt ut som promotion. Ja, just det. Och sen lägger ut samma liksom så här bildspel på 5 komiker man aldrig hört talas om som står på scenen där med deras namn ser under. Som att det var såhär asfalt att de är där. Mm. Ja, men som att han har bokat in de här personerna. Ja, eller ja, de har ju bara kommit hit. Ja. Jag har varit med på några sådana och jag, första gången var jag så, vad coolt att få med ett bildspel på Facebook. Ja. Sen sjunde gången var jag så, sätter du mig bredvid Abraham Gashby? Kanske de heter, jag vet inte. Gashererby? Jag fick bara säga ett namn som inte finns. Jaha, ja. jag tänkte på Simon Gashererby. Ja, men han är ju rolig. Han skulle inte skämmas att vara bredvid. Nej, han är skitrolig. Det hade varit roligt om det var så att man tar jättekända så här, Eddie Murphy från Raw. Så klipper in. Så ja, har varit här. Eddie Murphy från Raw. Richard Gervais. Kör men, ett sätt. Marta har varit här i alla fall också. Typiskt henne. Inte Eddie Murphy, men Marta är fotbollsspelerska. Marta Alejandra Haldin. Ja, vem vet? Vad är det för hela namn? Ja. En stjärna. Värsta upplevelsen någonsin. Satte ett föredömande med polisen mot en av vakterna där och med baren. En äldre man med glasögon. En vakt rörde vid mig och knuffade tillbaka och ville inte ge mig min jacka vid utgången när baren stänger 3 på morgonen på nyårsafton. Han skrek till mig kränkande och rasistiska kommentarer som kallade mig insekter och annat. Alla människor observerade hur han behandlade mig när jag bara tog min jacka när jag lämnade platsen. Var mycket försiktig eftersom vakterna är väldigt kränkande, rasistiska och misshandlar kunderna. Ringde restaurangen för att klaga på det och kommer aldrig gå tillbaka dit med mina vänner. De försökte till och med prata med den här mannen, men han kränkte bara mig och var superrasist. Han borde få sparken och inte ta itu med kunder alls. Ändå så är det kul att hon vet om det här innan. Jag gillar super, fira nyårsafton här. Superrasist. Ja, men sådär. Ja, men de brukar vara farliga vakter, så jag smög ut med jackan och ändå tog han mig. Ja, precis. Och så, jag vet inte varför jag alltid går dit. Hon hade ju inte bett om jackan, hon hade ju bara tagit den och dragit. Klart att hon... Klart hon får lite rasist. Ursäkta, du har tagit någons jacka här. Man måste ju visa en sån... auktoritet. Eller bricka. Bricka. Ja, men insekt också, han kan vara söt. Han kanske sa något sött här. Men hörru du lilla nyckelpigan, du kan inte springa med jackan så. Vad kallar du mig insekt? Ja, men det går. Lilla dingbagge. Ja, precis. Kan du läsa det där namnet? Jag förstår inte. Ja, det är ju det är Islands, tror jag. Ja. Jag skulle säga Hlöver. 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 Jag vet inte om du uttalar så. Hlöver Egertsson. Ja. Eller Egertsson. Egertsson låter mindre rasistiskt. Ja, du får läsa resten också om du vill. Det är ju... Ska jag läsa min isländsk dialekt? Nej, jag tror det blir svårt att höra. Det kan nog bli kul att höra. Ja. Hlöver Egertsson.
en stjärna. Håll klart. En vän stoppt av misstag sin pinnipose. Inom partiets kortautomat. Och har fortfarande inte fått tillbaka sina pengar. Uppenbart misstag. Fyra drinkar borde inte kosta dig 4562 kronor. Vad tycker du om den dialekten? Jo, men alltså grejen med den här recensionen då. Den här hullöver. Jag har ju outat sin kompis pinkod här. Var? Håll klart, en vän stoppade av misstag sin pin i pås, alltså kortautomat, och har fortfarande inte fått tillbaka sina pengar. Uppenbart misstag. Fyra drinkar borde inte kosta dig 4567 kronor. Ja, ja, för att ta om 4567. Vilken jävla James Bond-kod. Ja. Men också att koden verkligen bara är 4 siffror i rad. Ja. Det men det är inte 1, 2, 3, 4, så han är ju smart där. Ja, det är otroligt. Ja. Det är ingen som kommer knäcka det här. 4, 5, 6, 7. Fan äkta. Tar du och vevar in och öl vid tillfället? Vad ska jag göra där då? Ja, när jag går förbi. Ja, när jag går förbi. Är törstig. Ja. Är törstig. Ska vi ta två till? Det var svårt. Ja, men... Ja. Ja, för jag tänkte, jag har ju hela tiden... Blicken neråt. Ansiktet ner i telefon här. Ja. Kylie, har vi det här? Kan du fråga om jag var sugen på ölen? Nu beställer jag in bara för att... Vill du ha en cider? Ja, kanske vill ha. Ja. Ja, förlåt att jag generaliserade. Ja, men vad fan, mitt kön är inte min... Så här, vi har spelat in 90 avsnitt. Bara druckit det. Bara druckit. Ja. Jag drack läsk en gång. Jag hade hallonsoda på Asen. Nej, vad är det? 89 nu. Det är avsnitt 89. Det är bra merch. Mitt kön är inte min drink. men ditt kön är... Jag älskar piss. Kylie över det här, en stjärna. Den personliga är inte alls vänlig med LGBTQ+ gemenskapen. De skämtar med homofobics hela tiden. Mitt kön är inte min dryck, sa jag. Ja. Men nu är det att de skämtar med homofobics. Är du ställt påstärka? Jajamän, jajamän. Tackar. Tusen tack. Jajamän. Skulle ni ha något eller? Ah, hej, high five! Är det första gången i podden? Nej, det är nog. Ja, kanske faktiskt. Vi har inte så mycket föräldrar med i podden. Jag tycker det funkar. Ja, men att de skämtar då med homofobics. LGBTQ. Vad är det med G-t? Jag vet inte. LGBTQ+ gemenskap. Plus minus. Minus efter plus. Ja, det står fan plus minus. Ja. Plus minus gemenskapen. G för gemenskap. Fast de skämtar med hela homofobics. Ja. Det låter som någon som brukar vara så här. Fan vad jag gör en bok på fyllan. Ja. Och så skriver. Fan, är det plus eller minus? Jag tar båda. Hur många G är det i det här? Jag tar två. Jag tycker homofobics låter som en träningsform från 80-talet. Okej, men LG det är en TV. Sen ja. Har vi B, det är bög då. Och så sen G. Great. Gay. Great. Trinidad. Trinidad Tobago. För G till det plötsligt. Och så sen är det Q-tip där på slutet. Det är väl det. Ja. Ja, det är en hippopartist. Ja, precis. Ja, då har vi löst det. Tobbe, vad är det också? Plus minus missade vi. Ja, en jävla batteri. Ja, men det är ju typo negativ. Ja, just det. Ja, ännu mer. Bandet. Ja, inte drycken. Ja. Peter Steele. Ja. Även porrskådis. Tobbe. Ja. Två stjärnor. Falsa stal 200 kronor vid videoinspelat. Så ja. Mm. Här är bara ett kompiskäbbel som ger en bar sämre motiv. Alltså det är någon kompis. Det är ingen som jobbar här som heter Falsa. Jag har aldrig hört om det. Nej, det vet inte du. Ja, Falsa får inte jobba här. Han snor ju 200 spänn. Men det jag tycker är kul här då står det också. Tillgänglighet för rullstol. Noll. Bra mat, bra personal, billig champagne till tjena. Bjuder alltid bandet smalare än tård och självklart rabalder för 10 år sedan. Gråtskratt, gubbe. Jag ska se smalare tård snart. Ja. Men jag får inte riktigt ihop vad Tobbe menar. Nej. Men det är rullstolsanpassat. Ja, men det är ju bara kanter över hela stället här tycker jag. Det är kanter överallt. Och trappor. Och ja. Om du är kissnödig.
ja, då får du ju ner kommer en, det ju. En resa ner. Ja, men sen tror jag blir kul. Då ser jag sitta och studsa mot första steget. Ja, men så, som jag sa på Billys pump förut, det ligger en drös liksom, ja, ja, ja. Med handikappade där nere bara. Ja, visst. De dräller. Handikappade var på nere. De slänger ner dem så att de, ja, den 20:e som kastas ner kan få en mjuk landning. Jag tror att de får bara så här, bli så pissnöda och få åka ner själva då, för att man är snäll. Men sen upp så ligger alla där, det är bara djur som snurrar på golvet. Okej, nu tror jag, jag kommer nog innovera någonting nu. Tänk dig en stupränna fast i en trapp. Så att handikappare kan kissa liksom här. Ner till pisaren. Här, ner till pisaren genom en stupränna så går det, ja, ner tom. Eller som att det är ett litet glory hole. Ja. Åh, vad det skulle missbrukas. Tänk på att vi har LGGG plus minus här. Ja. Ser de ett glory hole så vet vad de gör. GG Allen plus minus. LGG Allen plus minus. Så ser glory hole. Woo! Men det är egentligen så här blåsrör som Ikea, Jönssonliga filmen. Som pengar bara suger in. Eva var där också, två stjärnor. Jättelite folk, helt öde. Hon ville ju knulla. Ja, det var därför. Men går inte hit 11 då? Inte en enda vid lunch. Vid lunch. Men ingen knulla vid lunch, tänker du? Det var trångsint. Eva. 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 Alex. Vad var det här? Två stjärnor. Varför den så stor? Sa flickan. Caps lock. Varför är det så stort här? Aha. Men alltså första gången jag var här, alltså när man var skitfull, så tappar man ju bort sig här inne. Och det är ju stort. Ja, men det är jätteförvirrande att så här hitta toaletten när det är mörkt och så liksom. Det är trappan, man ramlar ner för den, så sen kan man kissa på sig. Det är ganska bland massa handikappar. Ja, precis. Man landar mjukt. Ja, nej, för att de har blivit benrangare. Det är rullstolar och benbitar där nere. Ganska ofta när jag kör stand-up här har folk kommit fram och pratat med mig. Och jag tänker alltid att det är så, åh, de vill säga att jag var bra. Men majoriteten av gången är jag bara, hej, fan, vad är toan? Den där var då, vad tyckte de? Ja, nej, nej, den gått, okej. Okej. Jag sitter här och dricker min öl för 49 spänn, för jag får 10%, 10 kronor. Ser ni inte att jag sitter på den? De öppnar dörren. Ja. Var är toan? Alltså, så tjock är jag inte. Fett då, vad är toan? Jag har ett namn. Alltså jag letar efter toaletten, du sitter bara fet. Jag är faktiskt adel. Hallå. Kallar mig tjock. Det här är ingen toa. Vilken väck som hänger över toasitsen. Det här är ingen toa, det är en loge. Ja. Fan, en kvinnas hjärna, va? Så ja. High five. Callback. Nu är vi igång. Tre shots på det, OP. Filip. OP av alla shots också. Fan. Den goda shoten. Det är min favoritdryck. Jag är allergisk. Jag drack det i fredags. Barnglas. Nej, jag är allergisk mot snaps. Jaha, det är inte jag, intog jag. Nej, men jag... Jo, jag mår så dåligt dagen efter. Nej, men, ja, jo, men jag får liksom röda utslag i hela ansiktet när jag dricker snaps. Malört som är så gott. Ja, allergisk som är så gott. Ja. Filip var där, två stjärnor. Interiören är trevlig och känns som en pub. Men de har inte tillräckligt med fatöl, in my opinion. Tycker också att det är på den dyrare sidan för vad det är du får. Ja, det håller jag med. Ja, det kan man ju köra. Vi kan ju prata om det då. Det är Falcon. Ja. Falcon är inte dumt. Det är inte dumt. Det är, vad var det, 56 nu när det är happy hour fram till 19. Nu har vi ju 5 minuter på oss. Ja, typ 8 minuter på att beställa in 18 öl till då. Ja, det är Patreon-avsnitt eller en hel kväll. Du ska inte hem och laga mat då, det hör jag. Nej. Nej. Jag ska hem och laga mat med min kära, kära flickvän. Ja, men om du lyssnar på den här podden då så du kan säga vad du vill. Jag älskar henne. Ja, bra, bra, bra. Ja. Johan var där också, tre stjärnor. Rustikt ställe, trevlig och riktigt bra personal. Maten helt okej. Hyggligt utbud av öl. Om än kanske lite dyrt. Jobbig akustik. Så när ett sällskap blev lite högljutt blev det att prata. Ja. Svårt att prata. Superb, eller? Toaletterna var rena. Men luktade mycket urin. Då var de inte rena. Nej, de är inte rena. Jag tycker att det är motsägelsefullt, ja.
stank. Man kunde äta från dem, men det smakar kiss. De är gula, men inte bruna. Nej, det var inte kola sås på väggen. Jag vill påstå att det bästa jag vet när man går på toa på puben är när man går in och det luktar klorin. Ja, eller sån här citronpuck. Ja, så jävla nice. Men helt ärligt, alltså, den kan vara hela smutsig som helst. Men om de bara går in, spejar lite klorin och lämnar och spolar en gång så det börjar liksom komma ut. Då jävlar. De har gjort ett försök kan man säga. Ja. Då jävlar. Ja. Erik, 3 stjärnor. Både här på deras stand-up, de hade, och jag kan sammanfatta det som att de borde sänka volymen på musiken. Även när vi var 5 personer i rummet, inklusive personalen, var det öronbedövande hög volym. När en av komikerna var klara och de slog på volymen igen, och jag var inte ensam att hoppa till i stolen, och det blev otroligt högt ur ingenstans. Jaha, ja. Rätt trist utbud av cider också. Ja. Gej. Homosexuell. Ja. Utöver det, ett helt okej ställe. God var maten i alla fall. Den uppskattades. Ja, men alltså... Det kom ljud. Från ingenstans. Från högtalarna som var av. Och sen var de på. Ja. Tokiga. Den här tycker jag var rolig. Ivan har tagit en bild. 3 stjärnor. Helt okej öl, inte lika trevlig utsikt. Så är det bara en rövskåra? Ja, jag visar bilden här. Jag lägger upp den i Patreon. Den där är helt den är saftig. Ja, det är en kille då som har rörmockar arslet framöver. Jävla mynten kastas. Ja. Men det är cykelställ. Lite irriterande vill jag påstå att spännet på jeansen inte stämmer in exakt på... Nej, jag tycker det är snyggt. En snygg detalj. Ja, det blir lite dissonans med skårenheten. Ja. Det tar fokus från skåran. Det gillar vi. Ja, men det är fint tycker jag. Josefin, 3 stjärnor. Ja. You're so fin. Jag glömde min jacka där. Bara son jag älskade. Nej. Only a son jacka. Ja. Bara en son här. Hon hade lagt sin son i jackan. Ja, nej. Hon älskade sin son. Men... Gud vad liten och söt. He is no more. Det bara... Jo, det är han. Han jobbar i baren nu. Det är såhär Oliver Twist eller någonting. Du vet, såhär. Can I have some more? Ja, det är ett barn här inne i köket. Nej, can I have some son? Det är som Mowgli, fast istället för djungeln så är det Big Ben. Ja, så diskar han nu. Gå inte utanför köket, för den världen är farlig. Ja. Så här, det är Simba. Bara en gör, lämna inte köket. Brian Gum har varit här, 3 stjärnor. Fine place for a pint. No pets allowed. Rare for real British pubs, except spoons. Spoons. Spoonen, är det en förelämpning att känna igen? Jag vet inte. Är det kineser? Nej, de äter ju med pinnar. Spoonface. Så kallar de dem så? Nej. Borde. Jag lärde mig spagge. Italienare. Spagge lärde jag mig häromdagen. Italienare. Aldrig hört det förr. Spaghetti. Det kommer från spaghetti. Ja. Briljant. Otroligt. Jag tror det kom från spagliato som är misstag. Eller om att det går ner spagat hela tiden som hela fjoller. Och ofta Italienare går ner i spagat. Då kan ju inte gå på stan utan spagat, på grus i fitta. Och killarna vet du, bara uppskrapade pungar så långt ögat når. De har det svårt. Ja. AK var det här också. 4 stjärnor. Jag tog med min farmor på stand-up. Väljer att sätta en 4 av 5 då hon var nöjd med de flesta uppträdanden. Bortsett från att vissa slängde in engelska ord som gjorde skämten inte riktigt kom fram. Men för yngre åldrar, speciellt studenter, ser jag detta som ett mycket värt ställe att gå till drinkar. Vad är så dyra? Runt 135 öl och cider. Priser dock kunde varit bättre, men detta vägdes upp av service. Ett bättre utbud på snacks hade kunnat funnits, till exempel läsk och chips, fanns ej. Det är jävligt högt för 4 stjärnor på det. Ja, men jag gillar också så här att hon lärde ju gammal sen farmor så här lite engelska ord. Ja. Och så blir det svårt för farmor. Ja, hon kan bara tyska hon. Ja, hon kan mycket gammal. Ska jag köra en som Hitler?
Jag tror jag kan göra en bra Hitler. Ska jag göra en... Har du en till review så kan jag göra en Hitler på den. Ja, här har du Kent. Ja, okay. Har du Sig Selfie? Vad heter den plasten? Okej. Okay. Kent Stenberg. 4 stjärnor. Alltid mycket folk. Glad stämning. Många stammisar. Personalen slänger käft med de gäster de känner som hemma. Underbar uteservering på trottoaren i solen. Titta på folk med en öl och en jäger som utomlands. Hade något. Ja, hade något. Men jag har ju ett par teknik som man kan göra Hitler så här, radiotalen. Du har en tar sigplast och så håller jag med 2 fingrar. Ja. Och pratar emellan, då låter det som radiospelningen. Och sen ska, ja, exakt så. Jag pratar om Hitler. Ein Volk, ein Volk. Det är när man sätter den här sigplasten. Då får man också hans mustasch på köpet. Ja, det beror på. Ja, det kan man ju rita på. Ja, det kan vi göra. Och så är det jättecheck. Ja. För Israels ambassad ligger lite längre bort här. Så den kan... Ligger den på Södermalm? Nej, ligger vid Djurgården. Ja, det är verkligen lite längre bort. Ja, lite längre bort. Lite längre bort. Ja, det ligger, ligger tror jag. Men jag ligger ju här i Stockholm. Men det tar ju bort hela skämtet att säga att den ligger skitlångt bort. Så här, det gör ju det. Oh, Patrik, Samhall ligger ner på gatan. Det har ju gått för långt. Samhall gillar jag däremot. Ja. Love him. Ja, det är ett fint ställe. Ja. Nej, jag gäller G-personal. Såg du det att Samhall, eller vad hette han? Han, artisten. Samhall. 80-talet! Ah, ja, Pontiac. Men han har gjort en låt. Samhall, vad tog till väga? Nej, men han har gjort en låt som hette typ Förintelselägret Samhall. Ja. Fy fan vad bra. Ja, men det är inte lika hemsamt som Förintelselägret. Men det får inte gå hem. Dagens tips, lyssna på Pontiac, Förintelselägret Samhall. Och det är det bästa. Alltså, så det är... Det kommer till den moraliska frågan. Låt som August Rydells nästa stand-up special. Men är... Men är det här så här, det här är en moralisk fråga. Kan man cancela han för han är lite retard? Vad är rätt då? Cancela retarden. Men han visste inte bättre. Nej, det är det jag menar. Jämföra Samhall med Auschwitz. Ja. Och sitter folk så här. Det är en jävla dålig jämförelse. Ja. Fast ändå har inte vi alla tyckt att chefen varit lite hitlig. Ja. Jo. Ja. Naturligtvis. Ja. Eller, jag har aldrig haft ett redigt jobb i mina dagar. Jo, det har jag många gånger. Alltså, Pontiac hade ju inte överlevt länge i 40-talets Tyskland. Om man säger så. Ja, men han... Hitler har gjort en låt till dig. Kan du marschera Adolf, till? Ja. Adolf Hitler, ja. Det är otroligt. Ja. Du marscherar i takt. Hitler. Och har en fin mustasch. Ja. Hitler, varför ska du? Ja. Varför går du ner i bunken ja. När jag är här uppe? Ja. Hitler, vad folk som tittar på dig! Ja. Vinka till Hitler alla! Vinka till Hitler! Otroligt. Berta Andersson var där också, 4 stjärnor. Och inte testa maten, men trevliga lokaler för stand-up. Däremot skulle jag rekommendera att vara salongsberusad redan innan man går hit eftersom drinkpriserna ger en dålig utgångspunkt för stand-up-komikerna. Ja. Fast ska vi hårdra det? Jättebra tips rent allmänt. Ja, jättebra tips. Alltså bara så här, var salongs vart det går. Jag tror Berta är en sån som vill vara med i showen. Ja, gud ja. Man ska ju aldrig komma till en stand-up-klubb nykter. Du kan aldrig komma någonstans nykter tycker jag. Om du är på en stand-up-klubb en timme innan den börjar. Bra, då kan du dricka 4 öl. Ja. Det kommer vara jättebra. 4 öl är där det ska vara. Men alltså det är ju liksom, det är ju hjältetakt att dricka öl i, alltså 4 öl i timmen. Jo, men första timmen. Ja. 4 snabba. Är inte det poddtempo? Ja. Jag vet inte, jag körde en timme nu, jag är på min tredje. 4? Har du druckit 4? Ja, jag drack en. Ja, du gjorde det, ja. Det här är min 5:e nu. Men jag drack innan vi började. Ja. Kom så långt hit va? Ståndmässigt. Emil har varit där också, 4 stjärnor. Cirka 2 av 5 komiker var superroliga. Sen var det 2 till som var roliga. Och den sista killen som bombade totalt. Men det var en fantastisk stämning, speciellt för en dejt. Okej, så 2 roliga och sen var 2 roliga till. Ja. Jättekonstigt. Nej, 2 var superroliga. Sen var det 2 till som var roliga.
Så fyra av fem var bra och en var jobbig. Marcus Berggren var det här också. Men inte den. Det vet jag inte. Kan vara. Fyra stjärnor. Nick var rolig. Luktade spy. Så är jag. Ja. Nej, jag tyckte det var kul att Marcus Berggren var det här. Så jag tog med den. Men att det luktade spy. Det gör det inte nu längre. Nej. En gång när jag var här så var en mamma med sin son i publiken. Ja. Sen pausen in på toan. Den som är där nere på nedervåningen öppnade dörren och så, bara, så satt hon där och drog en lina på liksom torkhållan och så gick ut och sprang hennes sovrum och så, det här är mörkt och, det här är mörkt den, det går inte att låsa den dörren heller där han pratade det. Jag tror, ja, nej, det gör. Nej det gör jag inte alltså, det är vågat ja. Men det var lite under pandemin så jag tror att det var så. Det var okej. Det var bara lite vaccin hon drog. Ja. Jag vill inte bli sjuk. Lite Pfizer i näsan, för fan, har vi inget dött av. Mega. Jag är för då, kan jag säga. Mega Janska har varit här också. Fem stjärnor. Bäst. Bra service. Tack till han som sålde tre öl och pratade finska. Finnar från Finland. Det är där de ska komma ifrån. Ja. Är med? Det är väl äkta. Ja, men det var alla recensioner jag hade. Men jag har en nyfiken, arga känsla om att han borde varit här. Han borde varit här. Ja. Arga Anders har inte varit här. Fruktansvärt chockad. Yep. Ja, men snittet på Big Ben Pub är 3,8 av 5 då. Vilket är det högsta snittet som har varit på en pub? Alltså, högsta tror jag fan Polhem hittills. Ja, jag tror det faktiskt. Det hade ju jättehögt, det var såhär 4,2 eller någonting. Ja, det är högt då. Eller 4,5, det var något sådär extremt högt. Ja. De hade ju inte en enda enstjärna i recensionen. Fan vad det är. Men det var ju rätt bra där, Polhem. Ja, det var guld. Alla som har varit på har nästan inte varit guld. Ja, de har ju öl och sådär, det är kul ju. Ja. Jag blir ju fnittrig. Ska vi pausa? Jag måste pissa. Ja. Pissbumper. Fan, jag älskar pissbumprar. Ja. Det låter vad jag gör annat på dem när man säger så. Ja, precis. Fan vad jag älskar pissbumper. Torka mig runt munnen lite. Så. Jag blir så hungrig på säd ibland. Ja. Vilket sädeslag. Ja. En hel skål med det. Pung. En djup ram skål fylld med välkylt säd. Välkylt säd. Det var inte så extra äckligt att man ska dricka kall sperma. Ja, men det är som mitt bästa riff men, att säga. Det känns som att varma rör sig. Så det är svårt att svälja, bara simmar upp igen. Så. Ja. Det känns så. Man vill nog ha det kylt. För det kittar i magen. Ja, mitt bästa riff är bara att säga så. Jag får jag frästa här med ett glas av mitt välkylda urin. Och det tycker jag har något. Ja, men alltså, det finns ju också olika grader av urin, va? Det ja. Finns ju morgon och det finns kväll. Det finns lördag och det finns... Finns söndag innan podd? Det är damm. Det ser ut som flytande bajs. Ah, jag ska bara pissa. Ah. Levern och njurarna som försöker hosta ut något gemensamt. Ett snor bara som hänger ur kuken. En penis som bara hostar. Det var jävla äckligt. Åh, det här är min bruna spaghetti. Ja, precis. Bruna spaghetti är det äckligt. Har du tänkt på äckligt hur det varit om man kommer en enda sperma fast den är stor som ett grodyngel? Ja, men jag har tänkt det också. Ja. Så, ja. Patrik, hade du någon lag den här veckan? Ja, det hade jag faktiskt. Visst är det här spärmen inte var större än mig? Vi börjar... Kansas! Det här är ju lite av en sån här fråga då. För att nu är ju hon död. England. England? Ja. Eller England. De är ju väldigt... England? Nej, England. Nej, men de har ju... De känns som ett väldigt accepterande folk. De kan väl roll with the punches. Så de har ju den här då. Det är landsförräderi. Att klistra upp ett frimärke på kuvertet upp och ner på drottningen. Ja, det är det. Det är landsförräderi.
Så tänkte jag stressad så står du på posten. Barnen skriker och du bara slickar på frimärken på kuvertet. Sen postar, sen så blir du dödad. Men Hitler med stars går bra. Ja! Så länge den är kul. Hitler sen sitcomen. Ja. Den var ju brittisk. Hitler som bodde grannen med ljudet. Ja, det var ju toppen. Men du får inte ha ett frimärke på drottningen och sätta upp och ner på ett kuvert, för det är landsförräderi. Alltså, jag det tror jag är rimligt ändå. Ja. Jag tror jag har hört det förut också. Var det inte så i Sverige förut också? På kungen upp och ner? Men vad är upp och ner på? Såhär, måste man följa texten eller måste man följa öppningen? Eller? Huvud. Ja, om man sätter ett åt varje håll då, är det en... Men man köper jättemånga frimärken och sätter dem i ett hakkors. Ja, såhär, men alla åt rätt så håll. Så länge alla åt rätt håll. Ja, alla skit rätt håll. Då går det bra. Och är det ett hotbrev till drottningen när hon levde där i? Ja, det är inte landsförräderi i alla fall. Han bara säger vad han tycker. Jag tycker de borde göra frimärken som de gör de klädda korten i. Ja! Att det bara är samma upp och ner. Ja, men det är så dumt att chansa, för jag hatar när det kommer hem någon. Man vaknar bakis, postar att jag återgår och hoppas på rätt håll. Och så kommer de knacka på, du följ med här, landsförräderi. Sitter man i så här stubbe på torget så här, och kastar tomater på en. Men jag skulle bara skriva till morsan. Plura går förbi och spotta på en. Ja, visst. Brittiska hovet så här. Art och fisk. Det står där på Trafalgar Square. I just want my mom. Say if you want some fish and chippies. Och så står det såhär högvaktigt spjut i arslet på en. Bara ja. Såhär. Fan, såg du det i veckan, eller förra veckan då blir det, då var det en sån högvakt som ramlade. Nej, vad gott. Det såg ut som att han halkade på ett bananskal. Alltså det såg ut som att det var is på marken. Han bara... Alltså riktig jävla... Ja, det är kul om era dumma jävlarna skadesliga. Och att det vart en nyhet. Jag tycker det var... Men är det en afrohjälm de har på sig? Afro? Varför har de en hårhjälm? Ja. Det är tungt. Ja, det är också gött att det är så varmt på sommaren. Och så undrar folk varför de svimmar. Ja, någon måste kolla frimärkena. Vi kan ta tre till också. Ja, men i alla fall landsförräderi då. Och jag tycker att det är rimligt. Ja, om jag ska hårdra det, jätterimligt. Är det felstavat också? Oh, då är det dödsstraff. Ja, ja. Hur stavar man landsförräderi? Ja, precis. L-A-N-D-S. Ja, fast vi får nog säga brittiska då. För att om vi skickar... Kan vi Happy Ladies skicka brev till England med drottningen upp och ner och kolla vad som händer oss? Ja. Då får inte vi komma in i landet kanske. Jag tror vi redan förrått landet. Men alltså, vi inte bor där. Men måste ju skriva... Nej, det är sant också, men vi är inte brittiska. Man måste ju ha skrivit avsändare då. Ja, men det kan vi göra. Men alltså, om man vill vara busig så kan man sätta drottningen upp och ner och inte skriva avsändare. Nej. Så är det ju bara mottagaren som får skit. Ja. Och där sitter brittiska högvakten. Ja. Dessa luriga bovar. Landsförrädarna. Ja. Man skickar brev med... Man kollar upp alla deras adresser och skriver dem som avsändare. Ja. Så man skickar in hela högvakten in i fängelse bara. Och så prutsar spray eller något så här riktigt töntigt eller kort. Nej. Som låter. Mjältbrand. Mjältbrand, ja det. För det är så lätt att köpa nu för det känns som. Kan vi köpa så här God Save the Queen-kort här? Nej, mjältbrand, det är toppen. Ja. Tack så mycket. Tackar. Ja, men i alla fall. Ja, men jag tycker det är en rimlig lag. Jag är för. Jag tycker vi ska anamma det i Sverige. Ska vi tacka lite Patreons? Ja, landsförrädarna. Ja. Landsförrädarna som stöttar den här podden. Ja, det är garanterat landsförrädare. De postar frimärken hur de vill. Ja, det gör de. Det känner jag på mig. Alltså, det är wild bunch. Ja. Vill inte ha dem i ett möblerat rum. Ja, vi har inga nya Patreons den här veckan. Nej, har vi inte. Nej. Men vi har våra 10 och 20 dollars Patreons som vi ska tacka. Lite extra, va? Och vi kör 10 dollars Patreons först. Mikael Eklund. Ekan. Vi har Robert Boman. Boman! Hedda Boman! Niklas Åberg. Åberg! Matilda Lanser. Lanser! Matilda Lanser har haft lite problem en månad. Hon har inte kommit in i chatten för att hennes Facebook var hackad. Nej, vad gött. Är det ett argt ex, frågar jag då? Va? Nu får man gå ner i Patreon, tycker jag. Nej, men hon kom in igen i helgen här. Och fick tillbaka sitt konto. Mm. Alltså det var ju trevligt. Men, och då tänkte jag så här, jag hade ju redan gjort en låt till henne. Aha. Som jag tänkte klippa in. Men jag klipper in den ändå.
Ja. Alltså, hon är tillbaka i chatten, men det var så här... Matilda, vi saknar dig. Ja, det är så. Alltså, jag klipper in den i slutet ändå. Jag tycker den var så jävla bra. Det är också en av de så här, tjejerna som hörs mest som gillar. Alltså, ja. jag tycker det var väldigt kul i lördags när hon skickade bilder på sin kropp. Men det var en video bara. Okej. Okay. Ja, hon sa att hon hade ett sånt jävla bra knull i fredags. Det var bitmärken över hela kroppen. Då är det så här, var hon med en toddler för de bits väl? Eller? Jag vet inte. De får tänder bits och... Ja, kan ju vara någon dement eller någonting också. Ja, stackaren! Han får inte bara slå sig fri. Låg med rabiat vakthund. Ja, nej, men jag uppskattar sånt. Jag har uppskattat. Jörgen Karlsson! Jörgen Karlsson! Hannes Turner! Och sen har vi våra 20 dollars patrons då också. Mattias Berge! Måns Malm! Monster! Knullkontakt! Hedå Knullkontakt! Och Anders Blank! Blank har ju då också steppat upp. Han gick upp från 10 till 20. Men då kan vi också kan vi hjälpa han, för han är ju en av de som arrar Örebro punkfest. Ja. Det kan vi lägga ut lite information om som tack för att han är så jävla... Informationsblad. Ja, vi delar ut flyers på torget klockan 18 nästa tisdag. Barka lite grann. Ja, vi har bakförsäljning. Det har vi. Pattar. Och tack alla andra patreons också. På tal om absolut ingenting när vi ska avsluta. Ja, vi har ju inne ute också. Ja, det har vi ju. Men jag tänkte säga den här öl. Har du sett att de innehåller så här lite så här kvinnliga hormoner i varje öl? Är det så? Ja, det är därför mina bröst blir större. Nej, för efter 10 stycken... Jag kollade på Vanderpump igår och då opererade Jax sina pattar. Mm. För att han sa att han hade fått tjejpattar för att han hade druckit så mycket sprit, eller öl. Vilket jag tror är bullshit. Nej, men det är nog sant här. Men för han tar ju massa jävla... Anabola. Och det får ju han pattar av, tror jag. Fast det kan vara ölen. För att det är bevisat nu, för efter 10 stycken så pratar man strunt och kan inte köra bil. Så är jag. Där fick du, den fick tjejer! Svaga könet! Ökar nu! Skrynklig hjärna! Så då, ja. Ja, men varje vecka så har ju vi... En fråga på Spotify. Ja. Inte längre då. Nej, för det kan vi inte. Nej, för de har tagit bort den. Ja. Men till minnet av frågan på Spotify. Till minnet av frågan på Spotify. Vad är på din in- och utelista? Och då svarar folk där på Spotify. De kommenterar bara i kommentarerna. Hannes Turner har svarat. Ja. Inne. Elitism. Ja, det är så jävla... Alltså, du är ute och inne samtidigt. Det är så jävla bra. Men elitisterna tycker ju alltid att elitism är inne. Ja. Det är också det. Jag håller med. Ja, 100%. 100%. Jag tror att vi är elitisterna. Inne då också söderort. Ja. Ja, men jag var inne i 7 år. Ja, 7. Påstår det? Jag bor ju ändå norröver. Men jag gillar söder... Likt förbannat. Ja. Ja. Det är inte ditt fel att din adress är den där. Tror du någonsin att norrort kommer bli inne? Nej. Norrort är dött, känns det. Du måste starta en ny stad i Solna och verkligen göra det till... Gud. Det måste bli Twin City i Stockholm-Solna. Då jävlar. Inne har vi också då Eldorados kycklingkebab. Det låter ju som att man straffar sig själv. Där men jag har hört att det var god. Ja, på något sätt ska jag köpa det. Vad är det för slavkycklingar i den där kebaben? Ja, de är från så Balkan. Att det är skillnad från andra jävla fint uppfostrade kycklingar man äter nu. Ja, men alltså de här har ju 2-3 huvuden. Ja. Jag vet att Eldorados vegobacon anses vara det bästa vegobacon. Nej, förlåt. Hannes Turner har faktiskt skrivit in kycklingkebab och Kjell Höglund. Ja, och Kjell Höglund. Det måste ju vara i någon slags kombination här också. Jag älskar min kycklingkebab. Ja. Jag hör hur hon äter sin kebab på våningen ovanför. Kycklingkebab är våra vänner. Så då har vi tagit 3 låtar av Kjell Höglund. Det tycker jag är stort för den här podden. Det är bra. Ja. Samma riff. Samma riff. Ja, det är samma takt. Man gjorde inte så mycket mer spexigt än så. Nej.
ute. Oannonserade besök från chefen. Ja, det är skit ute om man ska vara ärlig. Han knackar på på söndag och bara såhär. Tja, du kommer att jobba imorgon. Har du kakor? Så spia på tröjan. Kommer du att jobba imorgon? Det vore bra. Okej. Jag kommer. Så tja, jag hade bara vägarna förbi och tänkte, gick inte du hem tidigt igår? Tack. Sen har skrivit ut Hjelmkrav och Peter Magnusson. Ja, Peter Magnusson kan vara ute tills han fryser ihjäl. Hjelmkrav på byggen eller? Det är jobbigt. Jag ska säga så, jag älskar Peter Magnusson, men jag stör på honom mer än jag älskar honom. Och jag älskar honom jättemycket. Men Hannes Turner kanske liksom går på dagis också. Ja, eller jobbar på samma hall. Ja. Eller Pontiacs roddare. Kanske alla. Kanske alla. Ja. Frasse har svarat också då inne. Nollning på måndag. Man får lära nya universitetsstudenter massa fylleri och dumheter. Hoppas han är universitetsstudent själv. Jag tror han är det. Annars är det ju bara tokigt om man är 40 och bara kommer fram och så. Man kan vara 40 och gå på universitetet. Jo, men om man är sådär, då brukar man ju vara kanske, man kanske är typ 27 då. Ja. Och jag vill prata nollning eller universitetskårer. Jag tycker det är så jävla löjligt. Ja, det värsta jag vet. Jag vad jag sa faktiskt. Lärarförbundet läskallan där. Sverige huvudet byt kropp. Det var, jag vet inte om det var Expressen eller Aftonbladet som gjorde någonting på Instagram om det här typ igår. Ja. Och då frågade någon kille såhär, vad är det värsta du har gjort under nollning? Såhär. Och tvinga någon tjej att visa pötterna. Jag läckte king. Ja. Sen var det gången jag hade sex med någon som sov. Jag fick göra så när jag var 16. Att jag var tvungen att gå in till apoteket och be dem att få en medicin mot en könssjukdom som inte fanns. Aha. Så jag var bara tvungen att hitta på. Men jag har fått prick i korv. Ja, men det är så jävla, nej, men inte så att bara går runt och vara så. Och så här, nej, bara säg bara symptom. Och alla symptom finns ju redan. Ja. Så jag var, hej, jag har fått prickar på penis. Och så, herpes. Och jag sa, nej. Alltså, jag har sett hur herpes ser ut. Det här är annorlunda. Jag tror det är herpes. Du kan inte lösa det här, du måste gå till en. Och jag sa, nej, men det är typ så här, det rinner. Det rinner ur dem. Så, det här. Du har fått kondom. Du har fått kondom i snoppen. Kondomylom. Ja, kondomylom. Ja, men hur gick det då? Fick 1000 poäng. Jaha, nej, men du fick ingen salva. Nej, för det var ju bara flabb. Ja. För poängen är noll. Ja, nej, men jag fattar inte sånt där och jag tycker det är trams. Ja. Sluta men, avroller. Men jag är också gammal. Så här säger jag, har vi aldrig pluggat en dag extra i våra liv. Nej, men overall är ju bara raker om töntigt. Ja, det är som en battle mess fast. Men du har ju säkert gått gymnasiet. Jag är gymnasiet. Det märker man på hur du för dig med ord. Din jävla idiot. Jag lät det journalist och är hantverket. Du ser vad seriöst jag tog det. Det är inga studieskulder. Frasse säger då, ute. Får inte lära dem leken veckans jude. Nu, vad är det här för lek? Jag vet inte. Är det när man stänger in någon i en låda och fiser i den? Eller nej, jag tror man bara nämner den jude. Det är jättekul. Nämner, ja. Det är jättelätt. Veckans jude, det låter som att det är någon bra. Ja, men det är ju någon bra. Ja, nej, men alltså veckans jude. Så veckans pedofil så är veckans jude någon bra. Veckans pedofil inte bra. Nej. Veckans jude, ja, nej, men alltså man säger, Einstein. Ja. Om man kombinerar de två, dåligt. Ja. Eller är det bra? Det är det som är svåra. Du har sett Rogan varje vecka, va? Är han pedofil? Vi kan säga det. Det är satirna på den. Ja, just det. Det är så jävla svårt att förtalsanmäla oss över Atlanten. Ja. Jag tar och sätter frimärke upp och ner. Det är svårt. Det är riktigt lurigt. Vad fan står det med? Också ute. Får inte tracka de nya studenterna med massgrav, onkel konkel och tunnan och moroten. Hej. Är det trakassera eller är det att... Men så, man får tvinga dem att visa pattarna, men man får inte spela massgrav, onkel, konkel och tunnan och moroten. Om man pissar någon i ansiktet för att man satt en patch fel, men inte spelat tunnan och moroten. Ja.
Bajs i bastun. Ja. Nej, det är fräckligt. Vad jag fick till någon slags Bob Dylan. Bajs i bastun. Like a bajs i bastun. Det är bajs du har. Innan den blir full av bajs. Vackert ju. There must be some kind of way out of here. Some bajs i bastun. Hur känner du dig? Som bajs i bastun. Jag känner att jag måste göra den skivan. Bajs i Dylan. Bajs i Dylan. Moroten och Bob Dylan. Bajs i Dylan. Sjutta låtar. Inne. Ja, inne. Bajs Dylan. Är det coverbandet som vi alla väntar på? Inne, brygga eget vin och mjöd. Ja, säkert. Ute, säger jag. Ute, säger jag. Ja, men mjöd känns lite fräckt att testa. Jo, men ut och försöka. Ja, man ska lyckas bara. Inne och lyckas. Never try. Ja. Ja. Lyckas på en gång. Just do it. Never try. Just do it. Som en jävla Yoda-citat. Ute tiden det tar innan skiten blir klart. Jag kan hålla med. Ja, för jag kommer ihåg när jag växte upp så hade pappa det på badrummet i hans lägenhet. Så man fick sitta och skita med ett sånt här vin. Det här plastdunket som man bryggde vin. Ja, eller det vin. Prutta in i rummet. Ja. Och så satt man så här bredbent och hade det mellan benen. För han bara, han gjorde vin i toan. Ja. Det var inte så jävla smakfullt där. Ja. Sen kom han dit och var det borta helt plötsligt. Och han var lite gladare. Jag vet inte vad det var. Ja, det han smakade. Ja, kan han gjort. Inne, knulla, supa, skita, olla, seniorita. Det rimmar, så jag håller med. Ja, men det är inte första gången det nämns i inne ut i listan. Nej. Jag tänkte bara visa Viktor här då. Min tröja. Mm. Två tuffa killar där bak. Och har vi ju en liten disclaimer här bak på tröjan. Ja, ja, ja. Ser du? Och det är från bandet Happy Ladies Podcast. Ja, precis. Mitt favorit. Det är fet merch. Det får jag ändå ge er. Mm. Jag har något. Ja. Vi uppskattar ser det. Det är min tröja jag visar då. Det är ett bombplan som släpper mikrofoner. Ja, våra vapensköld. Enola Gay. Ja, precis. Så jävla gay. En gay i caps lock. Så det är kul att de bombade Jakob med ett plan som heter gay. Ja, bög. Bögplan. Vi bögbombade. Ja. Och det gav upp. Ute celibat. Ja, säkert. Ja, munkar kan dra. Fuck munkar. Ute nykter. Det är roligt. Det är väl alltid varit ute. Det är alltid ute. Ute förstoppad. Ja, det kan fan in ibland alltså. Ja. Man säger svullen och sen det bara släpper. Och man gråter i ett dygn. Tjocka korvar. Tjocka korvar. Sådana bamsig korvar. Bengt. Tjocka korvar på Bengt. Jag gillar inte tjocka korvar överlag. Nej. När man spricker. Så får man smörja anus med. Jaha, ja. Tack för visningen också, så inte de ser. När du drar ett finger runt en vinylskiva ungefär. Det är så stort när du drar finger runt. Ja, hur fan visste du hur det såg ut? Ja, precis. ett sånt avloppsrör. Ja, avgasrör. Ett stuprör. Ett stuprör, ja. Som man knackar på så is kommer ut så här som man ser på film. Liksom. Rasslar. Och sen bara when it rains, it pours. Ja. Ute, hej då fröken. Jag vet inte vad det är för någonting. Men säkert. Ja, det är fett ute, säger vi då. Kickass 91 och svaret också. Inne, surkål. Ja, fett. Allt inne. Ja, jag vet inte, jag kommer inte ihåg vad det är för någonting. Surkål är gott. Det har man som är sur. Ja. Kan vi börja den ändå? Ja, är det en tjej eller? Nej, en mat. En mat. Surkål är fett inne. Tjejer är sura, jämnt. Mottot, hata tjejer och lyssna på Slayer. Det är inne tydligen också. Ja, ja. Du brukar säga något. Ja, jag vet säga. Ja. Bara Slayer, inga tjejer. Ja. Så, ja. Inne, Magic the Gathering. Okej, okay. Nörd. Är det Sebastian som har skickat in? Är Pokémon-kort också in eller? Det är Kickass som har skrivit. Vem är det? Kickass? Ja. Är han en patron? Då ska jag vara snäll. Är före tjejer, säger jag kan ju inte outa honom. Nej. Men han har ju ett nick här ju. Ja, jag märker det. Fett, ja. Fett.
coolt. Ah, ja. Men jag kan ju säga att det är Måns Malm. Så att, jag bytte på M-en. Ja, just det. Ja, det gjorde du. Ja. För jag trodde att det var Måns Malm du pratade om. Men det var ju Måns Malm du pratade om. Men vad heter han på riktigt? Det kan jag inte säga. Okej. Okay. Jag klurar på Måns Malm lite till där. Ja. Så löser jag snart vad det är. Nej, men Magic the Gathering. Jag har aldrig spelat Magic. Men jag vet ju Sebastian Murphy hade det på sin inne-utelista också. Ja. Ja, det var inne då. Han är ju cool. Kickass fortsätter ute fullkornsris. Håller ja, med. Såklart. Skräp. Ute snabbkaffe. Ja, det är ute. Ja. Om man inte vandrar, det blir på. Men vandrar är bra. Ja. För det är svårt att med brygga och förläggningsland. Jag tycker det är ganska bra. God kaffe kan vara gott. Kabel. Ja, precis. Ja, i förlängningsland. Dieselkraftverk. Ja, alltså, finns. Om man ska göra kaffedrinkar. Helt okej med snabbkaffe skulle jag säga. Vilken kaffe tänkte du? Ja, men kaffekask. Espresso martini. Ja. Om man gör alltså sån snabbkaffe espresso. Snabbkaffe martini. Heter det idag? Ja. Heter det finns ju espresso martini. På snabbkaffe. Jaha, okej. Okay. Ja, det är bara espresskaffe martini. Espresso martini, ja. Ja, ja. Ja, vi kan... Ja, men det är bekvämt när man ska göra jättelite kaffe. Det finns färdigblandad nu på bolaget att köpa. Så här men det gör man ju inte. Nej, jag vet. Ute gräddglass utan grädde. Ja, ja det är fett ute. Så glass. Det hör man ju på namnet, gräddglass utan grädde. Ja, jag vet inte vad det är om, men jag antar att det är flera olika sorter som inte har grädde i sin glass. Ja, som är gräddglass då. Om man kommer med ett gräddglass utan grädde i. Ja. Jag kan ju börja på min inne-utelista då. Jag har ju satt inne Anton Maiden. Ja, fan vad jag lyssnade på han i somras. Ja, fan, alltså Anton Maiden, jävla king. Ja. Han dog ju för typ 20 år sedan nu. Han lever för evigt. Iron Maiden, fast Anton. Ja. Anton Maiden, alltså han laddade ner Iron Maiden-låtarna i MIDI-filer. Och så sjung han själv på. Det låter svintufft. Jag kan fatta att det är otroligt. Det är fan asbra. Det är mycket, mycket nävar i luften. Det är det. Toa är en sån här fråga. Alla frågor var toa. Var det toa? Var det toa? Var ligger toa? Får jag inte kissa vart jag vill? Får inte det? Nej, nu slocknar. Så, fortsätter då. Ute. Apple Pay. Ja, 100%. Apple Pay har ju också börjat ta 30% på pengarna på köp. Vi vill ha pengar. Ja, men alltså om man blir Patreon genom Apple Pay så kostar det 30% mer till exempel. Va? Fuck that. Ja. Fy fan. Efter november då. Ja. Ja. Lägg de pengarna på annat. Ja. Nej, men så alla som har signat upp med Apple Pay nu kommer inte drabbas, men nya Patreons kommer bli ja. Beware, vi kanske ska börja på. Ja, men sen har jag också skrivit ut då Apple allmänt. Ja. Ja, så hatar ju skiten. Ja. Nej, men man kan bli Patreon genom att bara söka, skriva in sitt kort eller någonting. Ja, vi har på Instagram finns ju också en direkt länk till Patreon. Man kan bli Patreon för så lite som $2 i månaden och då får man alla Patreon-exklusiva avsnitt. Det är guld har jag hört. 4 avsnitt extra i månaden. Ja. Det är ganska mycket. Många. Finns det någon månad som har 5? Det borde finnas. Vi är ganska duktiga på det här. Ja. Mm. Ja. Jag har gjort det. Ute, fjällvandra. Fett inne. Okej, okay, ja. Det... Fett inne. Jag lägger det på en neutral grund. Ja, men det är bra för då är vi okay. En mot en för och du. Ja. Det är så jävla bra. Jag är ju född i Alperna. Jag är inte född i fjällen. Så tänk sig att det är fjällvandring alltid ute för mig. Ja, just det. Men vandring i berg. Och skär mig så blöd jag egentligen jodlar i hiju. Jag tänker också så här, det vi kallar fjäll. Det kallar du en skogsdunge eller så här, en grusdag. Vi tror sint så lustigt. Men ni hörde inte om dem i veckan som, eller förra veckan blir det då. De som var borttappade. På fjällen. Hur fan går man vilse på fjällen? Du ser ju allt. Du ser ju fjäll. Du ser ju allt. Nej, men de var ju inte borta. Nej, de var bara i krull. Nej, de hade stött på dåligt väder. Ja. Och kom aldrig fram. Och tälta vinst en byggmaxparkering. Ja, nej, men så här var det. Det var uppe i Sarek. Ja, det är långt upp. Och de
skulle vara tillbaks söndag eller måndag. Ja. Men de hittades på torsdagen. Fan vad väl alltså. De har ju bara varit uppe och råknullat där uppe på fjället ju. Trodde de skulle dö i tre dagar. Ja, och så de hade sett en polishelikopter och bara de där letar säkert efter oss. Hur dålig är polisen som inte ser de här då som de letar efter? Ska de vinka då eller? Ja, jag vet inte, de gick ju bara. Vi är inte klara, men jag har skitsamma, jag tycker de kan dra åt helvete, de här jävla mupparna som var från Eskilstuna var de också. Okej, men då kan de dra. Då kan de dra. Ja, nej men såhär, de hade förväntats tillbaks på jobbet på måndagen. Och de fattar liksom inte att folk letar efter dem när de hittades på torsdagen. Idioter. Ja, idioter. Men då förtjänar de vara vilse. Inne första dejten. Förlåt. Inne första dejten. Programmet första... eller akten? Nej, programmet på SVT. Ja. Alltså det är så bra. Ja, älskar det. Gäller det här första tonårsdejten? Jo, men nu har de mixat upp den nya säsongen. Är både mixer och åldrar. Så det är alltså det tonåringar som dejtar sig till 7-åringar? Ja, ja. Så är det. En 16-årig tjej. Nej, så är det inte. Nej, men de har lagt ihop tonårsdejterna med vuxna. Alltså så att det är samma program. Det låter bra. Ja. Nej, men det är toppen. Ut Naked Attraction. Jag har kollat nu säsong 2 av Naked Attraction, de avsnitt som har kommit. Håller du fortfarande på? Ja. Alltså Naked Attraction Sverige. Ja. Det är... Vi är samma. Alltså det kom ju liksom 20 år för sent det här programmet skulle jag säga. Ja, det är lite Big Brother säsong 3-perioden där. Ja, men det är också så här, det är full HD nu. Ja, just det. Ja. Just det. Det är finnar och halt. Jag vill inte ha det på min 65-tums TV. Nej. Har du bara 65? Nej. Men kolla på det på luren i smink som jag på måndag. Ja. Tunnelbanan. Telefon. Ja, men så här högtalartelefon. Nej, men man lägger den långt borta också. Så att man inte får full HD. Man lägger den på sätet mitt emot i fyran. Eller be tanten hålla framför en. Ja, kan du hålla det här? Jag vill inte se vårt. Och så ska man stå upp, helst i full tunnelbanevagn. Ja. Håll den här. Ja. Ah. Stöna också. Ah. Jag skrev ett skämt om det förut också. Naked Attraction Finland. Varför heter det Naked Attraction Finland och inte Asapater? Varför ser du det? Får dig övertäckas. Så ja. Ja, det är ett så här skämt för gamlingar, för det står det på alla element. Men det är bra skämt. Ja, tack. Om gamlingar gillar så då får man 500 spänn för det. Ja. Mm. Ja, men nu är det Patricks in- och utelista. Okej, men det här är, jag har ju retat upp mig och jag får kolla massa klipp i helgen. Ja. Som man brukar kunna göra när man dricker öl. Så ute, föräldrar, så här, främst mammor som är wild and crazy. Skratt emojis eller gör lustiga saker med barnen så här, så man kan ta mig på restaurang och så nej, det är skittråkigt. Ja. Bara så här, ute. Vi är inte så vilda när vi går ut. Ja, så här, eller kolla här, så här, vi kan ta oss någonstans. Man bara, varför? Du bara sitter där och skakar på huvudet till arsen. Så in i allt. Ja, precis. Så de är jävligt lökiga och inte ens nära roliga. Nej, jag försökte hälsa på Branne, han bara... Mm. Som det ska vara. Ja. Inne, fräna föräldrar. Ja. Det finns sådana som inte är lustiga på internet. Sådana som skateboardar typ. Eller bara fräna, så inte bara gör, så här, exploatera sig själva barn på nätet på vissa sätt. Ja. Ja. Ute då, flytthjälp. Jag har sagt det förr, jag säger det igen. Är du över 30 och ber om flytthjälp är du hemsk. Pizza är ingen betalning. Det är en slags betalning. Fuck that. Den åsikten är min flickvän helt för. Mm. Att om du är över 25, säger hon, ska du hyra folk som flyttar åt. Ja, det gör jag. Ja. För jag är en hoarder. Det vill säga, jag vet exakt mina begränsningar. Så du kan få lite pizza. Ja, så här, men pizzaöl efteråt. Jag bara, tack för de dessa 8 timmarna. Men du kan få, om du fick då så här, du får hur mycket öl du vill. Ja, men det är också så här, hur mycket orkar jag dricka efter så här, 9 arbetstimmar? Ja, men jag somnar ju efter 4 liksom. Då vill man väl dricka. Ja, men har du ladd också ska jag flytta åt dig.
fritt hjälp för... Ja, fritt för Bella. Då går det också fritt hjälp för kostar 5000 kronor. Om jag börjar nu så här. Ja, men inre då. Fritt firma. Men sista då? Ja, men jag gillar också namn på flyttfirmor. Alltså, lika som Bär. Lika som Bär. Ja, ja. Det är ja, den är bra. Den är jättekul. Ja. Inne. Ordvitsar inne. Ordvitsar alltid. Ja. En bra ordvits på ett företag. Ja. Klipp det här och sånt. Så. Ja, jo, ja, men frisörs har vi ju pratat om. Det är bra. Mm. Ja, här är jag. Ja, du saxofon. Du behöver klippa dig. Saxofön. Ja, jag gör det. Saxofön. Ja, saxofön. Jävla dålig ordvits, för ordvitsen är bara till låt som ett instrument. Ja. Ja, men det så kommer man in. Det är inga blås instrument. Jo. Ja. Och så visar de sen bara... Ja, ja. Saxofön. Fast det är med Edward Scissorhands. Så det är skitjobben de håller i. Sax och få. Man kan inte få allt. Nej, det kan man inte få. Inne, måndagsavsnitt. Det var rätt skönt att ha en fri söndag. Ja. Ute, måndagsjobb, det sög jag. Inte avsnittet, jobbet. Ja, men jag har ändå gått på moln idag, va? Drack lite Prego igår, kollade på Vanderpump Rules. Mått bra idag. Och liksom längtat till kvällen. Ja, längtat till kvällen. Det är... Ja. Hade vi haft avsnittsnamn så hade det här hetat längtat till kvällen. Ska skriva en låt som heter Längtat till kvällen. Ja. Så. Jag tror det kan gå bra. Ja. Har du något att plugga, Victor? Ja, det har jag. Ja. När släpps avsnittet? Imorgon. Tisdag. Då säger vi alltså att på onsdag den 28 augusti är det säsongspremiär för Sveriges bästa elitklubb. Som är den enda klubben i Stockholm som är gratis på riktigt på onsdagar. Som heter Snälla Komediklubb. Ordvits. Men skit i den, för det är bra komiker. Helt gratis inträde. Rolig lokal. Bra DJ. Alltid en jävligt kul fest. Säg några som kommer då. Jag har inte koll på listan i huvudet. Ska vi ringa Desi? Det är Desi har bokat många. Ja, så jag kan tro så det. Så hon vet nog vilka som kommer. Men, ja, det är det jag menar. Ska vi ringa henne så hon får säga. Oavsett vad så är det en otrolig kväll. Och om någon råkar befinna sig i Lund eller Skånetrakten så kör jag en show på fredag som heter Good Guys Gone Great med Christer Svensson. Där vi säger i en timme att vi är väldigt bra. Ja. Sen kan du lyssna på podcast nummer 2. Om ni vill också. Vi har ingen Patreon för det är för töntar. Som jag säger. Men ni har en chattgrupp. Vi har en chattgrupp. Och man får swisha oss var för summa. När som helst. Men inga Patreons. Vi har ingen Patreon och vi har ingen Facebook-sida. Vi har helt enkelt en chattgrupp man kan få komma med i också. Men då måste man DMa och det gjorde jag. Och så bara, jag skrev till Hanna. Ja, du var ju först inne i Patreon-gruppen. Nej, jag skrev till Hanna Lublin då som du har podden med. Mm. Och bara, men jag vill jättegärna vara med i chattgruppen. Okej, vänta. Då skulle hon bara starta chattgruppen. För jag var först. Men du är ju uppe i 25 typ. Är det 25 nu? Jag tror det. Ja. Det är fler jag trodde lyssnare. Det dog ut lite när det kom in fler. Som du kom. När farsan kom in. Ja, men alltså... Det var nice när det var bara jag. Ja. Man kände sig sedd. Nej, för då kunde jag skicka låtar liksom. Kan du fortfarande till göra? Dig själv. Ja, men det är ingen som svarar mig. Ja, men jag har inte varit inne i det på 3 dagar. The Glory Days kallar vi det. Ja. När det var 3. Nu kommer en rullstol här. Mm. Som det kan bli. De får dra runt med en massa så här skenor för att komma upp över... Alla kanterna. Ja, väckta. Det är bra. Nej, men det var det. Ja, nej, men tack så mycket för att du var med. Tack. Ja, igen. Och jag vill pusha igen för att folk blir Patreon. För nu hoppar vi in i det Patreon-exklusiva avsnittet. Det blir säkert roligt. Ja, jag har massa. Ja, jag har en grej. Det var asroligt. Jag har massa grejer. Ja. Ja, nej, men tack för att ni har lyssnat. Ja, och jag kan vi säga. Så vi har något cliffhanger. Jag tänkte prata om ryska IKEA. Och ryska IKEA? Ja, jajamän. Ja, det blir busigt. I Patreon, det vill ni inte missa. Ja, här kommer Matilda. Matilda, du är borta. Facebook blev ett kaos. Ingen mer av dina bilder. På vin och öl så gråt.
kapillär i saknar dig. Så rummet känns så tomt. Ingen start så där det ler. Vi minns dig nu med sång. Matilda, oh Matilda, var det dina inlägg nu? Matilda, oh Matilda, kom tillbaka, vi behöver dig. Alla våra glada skämt blev tysta och blå. Vi längtar efter dina bilder på fin, fina röda glas. Matilda, oh Matilda, kom tillbaka, vi behöver.